Tja! Jo! Nu förstår ni, har jag spel här som jag aldrig någonsin har talat om förrän idag. Aldrig spelat. Jag köpte två spel, jag fick det tredje gratis. Och jag tog det här för det så ballt ut. Så ingen av oss har någonsin varken sett, vi har inte gått förbi den här screenen någonting. Vi fibblar lite med ljudet, det är det jag har gjort. Så, det här blir intressant. Ja, jag har ingen aning, egentligen släppt på baksidan av boxen. Det är jag som ska sätta spakarna här. Jag vet inte ens vad det är för sorts spel, jag antar att det är något. Du ser en gubbe i första person ska döda saker. Så mycket har jag väl kommit. Jag tror det är tredje person. Så det ser ni hur mycket jag visste. Man ska döda saker. Men... så. New game. Nu ser vi vad som händer. Ja, jag tror inte det är någon film eller något här. Det ska ju till och med vara lite voice-actat. Ja, det. Tyst. Jag laddar väl bara inte, alltså. Bara lite sep, alltså. Jag tänkte på någon sån som någon som babblade typ. Long time ago in the land of pain and suffering. We went to a campfire. We ate some bread and we drank the mead. And when we all came together at the lake house, we picked some mushrooms and killed the little folk. Rat listen look like at a waterfall of pain. Alltså här, gothic för mig låter som att det var mörkt, typ elakt. Åh, det är inte en karta i baken här. Ja, det är en cool karta, så är det bra spel. Så är det. Ja. Det vet ju, alla spel bjuder på, bygger på coola kartor. Jag tycker det är mysigt att FPSen uppe i hörnet, som inte ni kan se för ni är nåt, switchar mellan typ så här. Mellan 30 och 100 typ upp och ner, en loading screen. Får se hur det går in, det kan behöva ställa ner lite och sånt här. Ni får vara från scratch, från start, så att... Ja, sen som vi sa... Du kan ju faktiskt säga, som kanske är intresserade, så sitter vi på en... vad fan är det? 4 GB RAM... I... vad är det som var? I5. I5. Sandy Bridge. Ja. En typ medel... som dator i varmans hus. Oh. Och det var ju något av det segaste spelet jag sett ladda sen jag vet inte, jag har inget för att jämföra med. Nej, det var väldigt segt. Ungefär som Bob Vanilla när jag hade min segaste dator någonsin och skulle in i, varje gång jag skulle gå in i en instans och kraschade hela Bobban. Och när jag skulle åka båt över från ett sätt till ett annat så var loading screen så länge så att när den laddat klart så var båten redan på väg tillbaka. Jag såg en kille med en hacka stå och slå på massa metall. Så ja. Att, ja, vi tänkte när vi väl har kommit in spelet lite grann så kommer vi försöka klippa bort allt det här. Ja, nu är FPS nere på 5. Nu ploppar det upp lite. Nu kanske händer någonting. Nu kan vi vara tysta då. Ja. J-Wood Production. Passa på subtitle så ska jag få läsa om det. A Piranha Bytes game. Det är väldigt bra. 150 FPS är vi uppe i just det. Det är också det som jag maxat på 50 på den här. Ja. Gothic 3. Pain and suffering. Det är typ, man får se, det bara som en film. Ja. Någon som har köpt på en mörmig. De sitter fatt smetade i mörmigheten. Ja. Jävla liv! Jag tror inte vi överröstar det här. Hoppas det är lägre, det är ju min game så. Jag sänkte väl inte någon video. Det är väl bra att det är uppe, tycker jag. Manligt. Det var uppe i 200 FPS där nästan. Yeah.
Det är opening credits, Mario Rusk. Det är opening credits som en jävla film här. Det är ju... helt ointressant faktiskt. Mm. Vad tyckte de sa? Det var så jävla grumpande. Vi kommer kunna spåra förbi det här alltså, så att... Tänk om orken har haft vett att slå med svärd med orkerna istället för att bara stå och veva med dem. En munk, en stor yxa, en normal krigare, en pilbågsskjuten en mager. Ja, då undrar man kör med till ett party här, eller ifall man... Så det mänskliga slavar hos orker, eller vad fan de ska få en troll, kanske? Jaha, jag tror vi börjar nu. Och nu dumpar den ner till 10 fps plötsligt. There is a quick slot bar at the lower edge of the screen. By pressing the corresponding number key you can use the item to draw a weapon. Press 1 to draw your sword. Det är lite segt här nu, va? Well done! De slår ju på mig. FPSen är ju groteskt jävla låg här. Jag får ställa ner någonting om det ska vara så här. Det låter fortfarande som att det är rätt hög volym. Options. Först tar vi ner volymen då detta. Mm. Ja, det är master helt enkelt. Ja. Vad kan jag göra? Upp till 10 något. Ja, det gör man. Och vi måste sänka lite video här då. Frågan är bara vad? Details. Ja. Lägg ner det medium helt enkelt. Ja. Jaha. Nu ser jag vad som kommer hända. Yeah. Ja, vi ändrade lite. Ja, och det har varit ju... Vi har varit utkastade och fick inte savea så att vi fick börja om från början. Så att jag och Sverige spår upp nästa tipp. Nu är PC:n lite bättre och sänkte details. Ja, det sänkte så bra ändå. Alltså, det är tillräckligt. Det blir väl bättre om det inte är så mycket folk som slåss när det har lagat klart och allt sånt skit. Så, vad ska vi köra då? Man borde ju antagligen få välja någonstans om man ska köra typ... Det verkar när jag kommer fram då. Gestriker eller magiker eller... Det är massor av saker jag kan göra. Tårt, pilbåge. Mm. Rullade du verksamhet med flit eller gjorde spelet där något tänkt? Ja. 10 healing potions. Vad sa jag? 50 pilar. Prova pilbågen i honom. Trean. Oh. Det var pulver den där bågen. Jag har inte skjutit den. Nej. Jag håller fortfarande pilen. Undrar om det är friendly fire och sådär, det här. Jag vet inte. Om du kan skjuta ihjäl polarna. Vet man ju Skyrim, om man har misstag och kan skjuta någon så kommer ju vakterna att hugga ner en hel. Det är lapp, fick ni. Var det en tips om det?
genom hjärnan. Det ser lite fån ut när de står och vevar. Ja, det var långt fick vi, men här kommer en ork och springer. Eller var det nu jag fått? Scout av den slag. Aj! Men där yxan, kan du inte sno den? Det ser lite tuffare på svärdet. Det här är bara en sån här tränings... Ja. Du kanske inte behöver klicka så på honom. Du kanske bara kan hålla in klappen. Ja, så spänner han så bara. Så de spänner. Nu tror jag måste göra en tuff pose. Har ju fått lära oss av Kona. Men vad fan! Det är ju värre än de jävla bitcharna i Diablo 1. You cannot put your weapon away by pressing the space bar. Go to your friends and talk to each of them. Approach them until their name is displayed. Then click on the left map. Här ska jag snacka med. Kolla typ ifall det finns en karta något. Smithing Blueprints var ämne. Ja. Men jag ska hitta folk att snacka med. Jag måste stå där och hända med den här. Stor. Där, på ett svärd. Rusty two-hander. Inventory då? Ja, i alla fall rätt knapp. Han har inte till och med styrka då, och large weapon 11. Fire skill, sword fighter. Ja, det är de jag har på. Man kan då, det man använder kanske man blir bättre på. Vad är det här då? Crush agash. Mm. Fan, det är en crush agash. Och en stor yxa ju. Åh, det är faktiskt 350! Mm. Ja. Nu får man kanske på det. Här är det på. Jag vet inte. Jag tror inte på någonting. Now Zardus will send even more of them after us. You need to go to Redda. Need to go to Redda. Han pratar ju, men hans röst var ett lår. What's in Reddick? The rebel camp. It's in the middle of the forest, where the wolves are. Det är ett kamp med massa vargar. But those beasts are awfully aggressive, and you won't be able to find it by yourself. I think your buddy Gorn knows where it is. Alltså, jag ska ta Gorn. Buddy Gorn. Jaha. Healing också. Ja, då är det dassigt med håkar. Det är massa guld. Ja, man kommer på lite för tjuveri och sånt. Mm. Teleporter stone. Ja, kanske en slags... Ja. Någon slags HS eller något. Det är bara en massa... Kan du använda typ scrollhjulet eller något för att zooma ut och in? Ja, det vet jag. Hur var det igår, vår kompis? Jag tycker att vi knackar den här. Ner framskott. Det måste bli other tougher ones. Det är alltid hårdare än finare. Mm. Ja, antar att du ska få leta honom då, eller? Det här har han sagt sen blod, ja. I can't help it. I don't like orcs. Nej. Är det vårt party vi samlar upp nu, eller? Nej, det är det. Snacka om honom, menar jag. Det sitter en kille till runt ändå. Nej. Another fine mess we've got ourselves into. What happened here? What the king? Quite obviously, the orcs have won their war against King Robar, and now the orcs are sweeping through the land. Enslaving the humans, det är inte snällt. No, next you should talk all about the Lester. Walk out of the village and follow the path to the left that leads to the coast. There you can find Lester, who will give you more information. Talk to Lester on the beach. Mm-hmm. Mm-hmm. Relax, son. Mm-hmm. Antar att det står The Beach. Och ja, ser ut som strand. Det är en struts, för fan. Det är en dinosaurie. Ja. Mm. Vänster. Där.
Scavenger. Ah. Oj, jag dör ju. Åh, jag kämpas med HP. Snälla, säg att de inte bråkar. Jag har inte savat någon. Ja, han har HP. Då måste nog lägga ner vapnet igen. Kanske är det göra då? Ja, inte. Så, trycker på till det. Om du har det inte på ett med det. Kan du inte bara dra ner det? Sejva. Jag har sin islam. Nu säger jag. Det är baggat upp så totalt. Där, ja. Ja. Vi springer ner till Leicester. Jag vill ha lite HP nu. Ja, fem. Ja. Leicester on the beach. Där springer ni till. Bad news. There will be no. There will be no reinforce. Oh nej. What happened? I will have to single-handedly kill all the orcs in the world. Pirates, ja, det är de jävlarna, vet du. Our equipment. Han tycker inte han nog med vapen på oss, alltså. We'll have to get some new stuff. Talk to Diego. He knows a lot about equipment. Talk to Diego. Ja, han var ju det. Det var ju han med blacksmithen, eller? Oh, nej, Diego har satt vid elden. Det är sprint-knapp, då. Prova typ om ni har allt eller kontroll. Skift. Man skiftar ju springa då. Men fan sprang automatiskt nyss. Nu går han ju. Yeah. Visst om minan går där så. Och frågan är vad vi ska satsa på. Det känns som att man antagligen får satsa på en sak eller något. Istället för att... Rotten bastards made off with our treasure. Looks like it. We'll have to deal with that later, I'm afraid. See, we have a problem. What problem? Go talk to the village elder. Aha, talk to the village elder. I had a talk with the village elder, so... Vi pratade med han, pratade om det vi skulle gå till. We need to get an overview of the mess the orcs have been making. And one of us must find out where Zardas is hiding. Zardas. Master of the orcs! Get new equipment now. But you know how this works. Collect whatever you can find. And don't let anyone take it from you. And since the orcs are now the rulers of Mortanna, we will get some... Alltså, slå en orker till dem. What are you going to do now? You know me. I'll be wherever there's something to be had. Mortanna is now orc territory. But kissing up to orcs just isn't my thing. I will go south. I bet there are some opportunities left in the vastness of the desert. You can set out with Gord. Alltså, har orkarna typ tagit över världen och vi ska typ ta tillbaka den? What are you going to do now? I will go search for the rebels. I bet they're not all dead yet. Nu ska man höja voice-volymen lite. Berätta här, kommer till honom. Show me where the rebels are hiding. It's not here. Follow me. Ja, jag måste springa till honom. Det är iväg som en jävla gazell. Nu har han bett nog att banka på den jävla strutsen. Ja, det är inte. Nu bara jag vet det. Vi ska sluta för det. Och det är... På gott och ont. Jag menar, Skyrim är ju helt stört. Om man så fort det är en fiende inom en mil ifrån så springer alla hela fallet iväg som idioter. Vad jag vet om det. Reputation of Rebels, skulle jag säga. Nu fick du lämna. Jag är helt säker på att du fick lämna upp förut. Ja, det känns ett kamp. Har vi ändrat voicen av honom? Ja. Ja, där någonstans.
Don't look like a woodcutter. I think your place is with the warriors down in the, down in the cave. Jag läste Gaylord. Roaming through the woods here. Orc scouts are everywhere in this region. Tell me more about this place. Tell me more about this place. This is the largest rebel camp on the coast. We call it Reddick. Many royalists who haven't yet been enslaved by the orcs are hiding here. I really hope for your sake that you aren't a spy. Jag hoppas inte att du är en spion. We'll make short work of you. I see. I see. Show me your goods. Show me your goods. Jaha. Mycket pengar då. 220 spänn. Ja, massa. Ja. Och han har 9000. Det är lite ballt också att man inte kan sälja för hur mycket som helst. Du har ju de delar här. Alltså, det här är ju saker som inte går att slåss med typ. Eller? Ja, ja. Du kan sälja en del av superyxan, ja. Ja. Det är ju det vi har skickat. Nej, röstet tog han. Ja, så, ja. Ja, man drar ner dem lite runder. Ja, en massa armor. Det kostar lite mer än vad jag hade. Ja, 70 000. Allt kostar, jag har inte skillat någonting. Men varför? Jag har fortfarande bara 223 spänn. Ja, varför jag har Marta i alla fall. Ja. Ja, gold value stod under där. Ja. Det antagligen står antagligen noll, eftersom att den kanske inte handlar med ork-prylar. Men där var han rädd, men så har de sagt nej. Oj! Ja. Dra inte vapnet där, note to self. Jag fick ingen quest alls, så var man försiktig bara typ. Eller också har man quest bara, att det kanske är lite så. Kul var inte det typ att snurra runt så här. Ja, så. Ja, ner i grottan här, ja, och se vad som finns. Ja, så kan jag den. Oj, nej! Här kan man ju säkert börja attackera eller vad det är en grej. Varför är det man? Orcs don't know about this rebel camp. If the orcs knew we were hiding out here, they would have certainly killed us by now. Men de har kanske inte alliat sig med orken eller någonting. We are the only free humans in Myrtana who are... Det känns att de har alliat sig med en vinnande sida. Här var de fortfarande de enda människorna som slog på orkarna. Dangerously close. What about the humans working for the orcs? Most of them are slaves, but there are some human mercenaries. Within certain limits, they are allowed to move freely among the orcs. I can only hope you're not going to mingle with them. Where are the orc patrols now? One orc patrol is constantly on the move. Right now, they're between us and our Dea. Another has parked itself on a farm to the east, between here and Cape Dunn. We don't take care of them now. They will stumble upon Reddick sooner or later. Oh, I'll take care of the roaming orc patrol. I'll take care of the roaming orc patrol. Do that. But be careful so they don't find our camp here. Ah, new quest. Men vi får hitta en quest loggen då. Eller kanske? Ja. All missions, ja. Nu har vi två stycken quest. Find... Sallas, det är ju Uber-quest, alltså leda orkarna så att... Ja, vad har man hela konversationen där, liksom vad man har sagt och vad man har sagt. Det här har massa reputation. Reputation with orks. Ja, det är ju fan tufft. Om det är så här open world-pryl så kan, borde man ju kunna... Finna. Main all. Ja, här kan man jobba. Här kan man se massa saker. Var är den då? Någon kan säga, vad är den? Den Sala missions, ja. Det tror jag bort, men jag har ingen aning om det här. Ardea, där. Ja. Roaming Orc Patrol. Men den här Ardea, så här kom till öst alltså, typ. Ja. Men var det ingenting nere i gruvan vi skulle göra? Jag sa att krigarna står vid gruvan och sa att det var något man skulle göra. Mm. Det får man sen, antar jag. Vi fick ju inte på ett sådant här. Kanske det går. Ja. See you later. I get back along. Hey. Take a break. How's it going? How's it going? We are shaved away from our post by aggressive wild boars. Or tolerant, but they are only think about fighting the orcs. One second question also. If those beasts don't disappear soon, we won't be able to keep working.
What will you give me if I kill the wild boars at your post? I'm just a simple worker. I don't have much. But if you help us out... 30 spänn för att döda boars, jaha. I'll deal with the wild boars. Where are they? Go up these stairs and go east into the woods a bit. Got it. Jaha, har vi... Döda roaming orcs och boars. Jag ser inte mina vapen och sånt längre. Men innan vi börjar så har vi påbörjat spelet till Gothic. Så får ni följa oss på nästa film så det inte blir för långt. Yeah. Oh yeah.